vänta för David Zorn. Varför så skrämda av en rapport? Misstanken riktas mot erat mod från många fångar av samma sort. Hör du diktatorn bakom lampskärmen? Vad har han sagt som skapat sån skräck? Vågar ni skaka korten ur ärmen? Vågar ni tömma er hemliga säck? Släpp vår David, släpp vår broder. Hör upp du vid statens under. Tigar silver, talar guld. Även när man slås av kull. Jorden ska vändas, jorden ska luckras. Så att det blir något som liknar en skörd. Orden ska stöd. Orden ska blötas så att en oskyldig blir hörd. Man måste öppna ett fönster ibland. Man måste till och med öppna sin dörr. Luften ska strömma till lite grann så att vi slipper denna dörr. Fängslad utan rättegång. Sjunger på sin svanesång. Låt det gå till högsta. Sin